Glimt Värmland presenteras i samarbete med V8-shoppen i Karlstad. Sunne jaktmässa i vackra Rottneros park arrangerades för sjätte gången den 2-3 augusti. I år, liksom i fjol, så kom det cirka 9400 besökare de båda dagarna för att strosa runt bland de 110 utställare som fanns på plats. Det började ju egentligen för 7 år sedan och jag själv har besökt massa jaktmässor som privatperson, och så tänkte jag när jag gick på de där mässorna så tyckte jag att lite tråkigt när man bara kan gå och handla. Man kan liksom inte göra någonting mer. Man liksom tröttnar ju på att klämma på prylar efter ett tag. Så tänkte jag, eftersom vi jobbar mycket med konserter, så tänkte jag att kan man sammanföra våran huvudverksamhet med mässor. Så att, och vi har ju rätt så mycket kontakter med profiler runt om i Sverige eftersom vi har jobbat med dem till och från genom åren. Och där föddes idén då att vi skulle göra en jaktmässa, men kanske lite mer betoning på en bredare mässa där hela familjen kan komma med och där man kan sätta sig och äta en bit mat och lyssna på ett bra föredrag av någon intressant person. Så det var väl så det startade egentligen, kan man säga. Så för 6 år sedan så genomförde vi vår första mässa, så det är sjätte mässan i år då. Hur har mässan utvecklats genom åren? Alltså egentligen hur mycket som helst. Första året vi gjorde, då gjorde vi ju alla fel som tänkas kan. Det var ju kaos här för oss som jobbade, men inte för de som var här. Jag tror inte de märkte av så mycket, men man skruvar ju lite hela tiden, men alltså grundkonceptet har inte förändrats något. Vi bygger ju liksom ut varje område lite grann varje år sådär, men i år har vi satsat lite extra på hundområdet. Från början hade vi inget restaurangtält, nu har vi ju ett restaurangtält med stor scen och sådär, där alla profilerna är som man kan sitta och äta. Det skruvas hela tiden, men grundkonceptet är ju som, det är ju det vi tror på, det kommer nog inte att förändras så mycket. Vad får ni för respons från besökarna? Nej, men alltså det som generellt kan man säga att vi har ju rätt så många människor som följer med som inte jagar. Och varje gång man pratar med någon som är här första gången som inte jägare, så blir de extremt positivt och överraskade. Man tycker att oj vad det är så här att gå på jaktmässa, jag som inte är intresserad av jakt egentligen. Och sen tycker ju många, alltså det här är ju inte den Sveriges största mässa, men alla säger att det är en fantastiskt vacker plats. Och det är väldigt trevligt, en trevlig mässa. Det är lugnt tempo, man går ganska sakta som du ser. Det är, man strosar och man tar det lugnt. Så att många upplever ju att det är, de som kommer hit får vi väldigt positiv respons från att det är väldigt trevligt här. Så trevligt är väldigt bra, jag gillar det ordet. Sunne jaktmässa bjöd även på framträdanden och föredrag på scenen i restaurangtältet. Och det i särklass mest välbesökta framträdandet, ja, det gjorde föga oväntat den folkkäre kriminologen och jägaren Leif G.W. Persson. Han bjöd på många härliga och roliga jakthistorier i samtalet med komikern Kjell-Åke i Myra. För ett par år sedan så hade jag varit och jagat. Jag bor på en gård nere i Sörmland. Så åkte jag hem till stan då för jag skulle jobba. Och jag var ganska stressad och så. Då satt jag i mitt arbetsrum på kontoret och så, som ligger väg i väg med våningen där vi bor normalt. Och då så sitter jag och repeterar ur patronen, för jag upptäckte att jag hade glömt dem i kammaren. Och så ringer på mobilen. Och då svarar jag, va? Och så repeterar jag och så slår jag i. Och så blindavfyrar jag och sen skjuter jag sönder kaklugn. Det är en bra historia, men det är faktiskt åtalbart. Och då tänkte jag, det är ju jag. Och förmodligen kommer alla grannar i hela huset ringa och skrika, han har blivit skjuten. Så jag tänkte, det är bäst att ringa först. Och då fick jag tala med mycket trött vakthavande. Och så berättade det här då, så att tyvärr råkade gå av ett skott och sådär, men alla lever och så. Det blev ett hål i taket och sen rekorsetterade den och så slog den sönder kakelugnen, men det kommer att reda sig. Ja, sen vad vill jag ska göra? Jo, som en... han var jävligt trött. Om du kan ta upp en anmälan, så här, för det är någon form av vårdslöshet. Nej, sa jag, tror inte. Nu får du ursäkta. Jag har annars för mig.
Men jo, när jag angav mig själv. Ja. Ja, men och sen när jag kom ihåg en gång så min andra fru, hon var inte så glad i jakt. Och när jag skulle åka då blev hon skitsur på mig. Då tog hon Bettan och kastade ut henne från altanen. Aj, aj, aj. Ja, det var första gången jag fick limma ihop golven. Så att hon har varit med en del, men jämfört med andra kvinnor så har hon varit trognare mot mig än många av dem. Du har ju spenderat, alltså berättar du nu, 10 år ungefär av ditt liv i skogen som jägare. Vad är det som driver dig? Vad är passionen med just att jaga? Ja, det är ganska märkvärdig upplevelse faktiskt. Man får ju vara i fred på ett sätt som man nästan aldrig får annars. Och sen, jag tycker om det med naturen. Nu för tiden så skjuter jag inte så ofta. Jag sitter mest och tittar på. Så det är liksom naturfilm på riktigt, va? Och det fyller mig med både lugn och glädje. Va? Så att det är ganska märkvärdigt om man har ett sånt här intresse. I början var jag ganska intresserad av fiske också. Men jag hann inte med båda. Va? Så det blev jakt. Då. Och det har jag ägnat mig åt ganska mycket faktiskt. Ungefär 10 år av mitt liv. Man undrar när man har fått något arbete utsett. Ja, precis. Du började ju när du var väldigt ung. Kommer du ihåg det första djur du sköt? Ja, det minns jag mycket väl. Det var en koltest. och med luftgevär då. Men sen blev det ju större och större. För jag kom över ett salongsgevär. Och det var ju en helt annat än ett vanligt luftgevär. Så då taggade jag upp så här. Vad vill ni berätta för besökarna här på jaktmässan? Ja, dels kan man ju komma in hit och titta på sin försäkring så att man har en bra försäkring. Vi kan gå igenom den. Har man ett oförsäkrat djur så kan man teckna försäkring för den. Och sen har vi en hel del produkter som vi säljer här också då. Får ni bra respons från besökarna här? Ja, det får vi. Vi har varit här många år i rad nu, alla år som den här mässan har varit. Och det här är ett jättebra ställe att vara på. Det förstår jag. Vad har ni för förväntningar på årets jaktmässa? Att det är många kunder som kommer in och pratar med oss. Och alla är ju nöjda och glada och trevliga. Och det är jättekul att stå här. Är det många som gör förändringar i försäkringen en sån här dag? Ja, en del passar på att göra det. Och även en del som nytecknar försäkring. Men de flesta kommer väl att handla av våra produkter här. Eller bara prata lite. Och många kunder som man bara har pratat med i telefon kanske man får chansen att träffa på riktigt här. Och det är alltid kul. Vad är det viktigaste att tänka på när man ska skaffa försäkring till sitt djur? Att man ska göra det så fort som möjligt så det inte hinner hända någonting. En del väntar flera veckor hemma och då kan det vara för sent. Du sköt här nyss. Gick det bra eller? Ja, för en gångs skull. Vad är det ni skjuter för här? Barker, plåtbarker. Lite plåtburkar. Brukar du skjuta annars? Ja, det gör jag väl. Är du här på jaktmässan för första gången? Nej, jag har varit ner nästan varje år, även några år jag har missat. Är det trevligt? Ja, väldigt trevligt. Väldigt bra mässa. Vad är det bästa med mässan? Ja, det är helheten tycker jag är bra. Konservator står det här. Vill du berätta lite grann om vad det är du visar upp här idag? Ja, det är lite blandade djur här som inlämnat av jägare. Mest och ja, även annat folk också. Är intresset stort för att konservera djur? Ja, det tycker jag nog att det är faktiskt. Ja, speciellt ibland av jägare då. Har du jobbat med det länge? Jag har hållit på i ungefär 12 år. Vad förväntar du dig här på mässan idag? Ja, mycket folk framförallt. Det var väldigt mycket folk igår i alla fall. Var det. Så vi kan ju i alla fall hoppas att det blir lika mycket folk idag. Vad är det bästa med det jobb du har nu? Ja, det är väl att man får utlopp för och försöka vara kreativ helt enkelt. Hon har en bröstkorg som är välformad men kort. Hon rör sig med en tillräcklig steglängd och hon får idag very good. Vad var det vi fick se här nu? Vi visade upp dem för att han ska titta just på hur de är byggda och hur de rör sig. Och alltihop handlar om att de ska kunna jobba bra i skogen eller på fjället. Där är ju jakthundar.
Så de ska vara rätt byggda för att kunna göra jobbet bra. Ja, det finns ju massa olika saker man kan bedöma. Men det här var jakthundar i den här klassen. Mm. Ja, det här är stående fågelhundar. De jobbar på fjäll eller i skog. Och tittar efter hönsfågel. Ja, vad är det för ras kan vi tillägga? De här heter gårdonsätter. Sen finns det engelsätter, irländsätter och några till. Har du jobbat med hund och utställning på det här sättet länge? Jag har haft stående fågelhund sedan 40 år ungefär. Till och från i alla fall. Mm. Så du har lång erfarenhet? Ja, men det är väl jakten som är det viktiga då. Att få vara i skogen med hunden och se och få låta dem fungera som de ska. Liksom. Har du jagat lika länge? I stort sett, ja. Vad är det som är det bästa med att jaga? Att få vara ute i skogen och samarbeta med hunden. Och så ibland så blir det så här som man hoppas på. Och då är det bra. Hur är det när det blir som man hoppas på? Det är ju när hunden sköter alla momenten. Det är väldigt många lydnadsmoment med i det här. Att jaga på skogsfågel till exempel. Om allting klaffar och man dessutom hinner göra sitt som jägare då. Träffa. Jag förstår. Vad är det bästa med jaktmässan då? För oss är det mycket den här lilla, trevliga, välorganiserade utställningen. Att vi får titta på våra hundar, får de professionellt bedömda. Sen är det ju spännande. Det finns mycket saker att köpa. Bra koppel och nyheter. Ja, en hel del. Det här var en förevisning från den 191:a hemvärnsinsatskompaniet som finns här i Värmland. Där vi presenterade en av de uppgifter som vi kan komma att lösa. Antingen i en gråzonsituation, alltså det vill säga att vi inte riktigt vet ifall det är fred eller krig. Eller ifall vi har kommit in i en riktig väpnad konflikt och ett krig. Och det är egentligen då en fördröja uppgift som ni har sett, där vi har då gjort ett eldöverfall mot en tänkt fientlig styrka som rör sig framåt i terrängen, och vi vill sakta ner honom genom att störa honom och genomföra ett eldöverfall, och därefter förflyttar oss och så gör vi om samma sak på nya platser hela tiden för att fördröja och sänka tempot hos honom. Varför är det viktigt med såna här uppvisningar för publik? Ja, det är två grejer egentligen. Dels att visa Försvarsmaktens närvaro som en del i samhället. Visa att vi finns. Att vi övar. Vi är beredda. Och sen så är det ju också så att ett modernt hemvärnsförband består av många soldater, 150 soldater ungefär. Förhållandevis unga soldater kommer oftast direkt från en fast anställning på Försvarsmakten, eller så har de gjort en utlandsmission, eller så har de ett generellt allmänt intresse. Men just på ett insatskompani kanske det är då något yngre soldater. Och det vi vill göra med den här typen av förevisningar, det är ju att visa att vi finns och få dem att söka sig till oss och själv ta och bli en del i Försvarsmaktens frivilligverksamhet och hemvärn. Vad brukar ni få för respons på en sån här mässa? Ja, vi får mycket respons oftast. Det är allt från folk som har gjort lumpen en gång i tiden och som det väcks gamla minnen. Det kommer folk fram som tycker att det känns skönt att vi finns. Det känns skapar en trygghet att vi finns. Och sen så finns det också ett stort intresse för att delta. Hemvärnet idag har ju givetvis primärt uppgiften att kunna genomföra militära uppdrag, det vill säga skydda, bevaka och så vidare då i en händelse. Men vi deltar ju även i ren fredstid med att hjälpa till i samhället, exempelvis eftersöket av försvunna personer. Ni kommer ihåg hur vi hade med skogsbränder förra året, där vi var ute från mitt kompani i 5 veckor i raden och bekämpade skogsbränder. Och det är också en stor del till intresset för hemvärnet att kunna bidra till samhället på något sätt. Det här är en AR-15, eller ett AR-15-gevär av märket Daniel Defense. Och det är ju inget jaktvapen, utan det här är ett sportskyttevapen.
Jag fick känna lite grann på de här. Den där var ju betydligt lättare än den andra som vi kikade på. Vill du berätta lite om skillnaden på de två? Ja, precis. Det här är ju ett amerikanskt vapen som används bland annat. En variant av den här används av den amerikanska militären. Det andra som vi kände på är ju ett ryskt vapen som också har ett utseende som de flesta känner igen då. Båda de här vapnen är ju halvautomatiska vapen, så det är ju inga helautomatiska vapen, för det får du inte sälja i Sverige. Och det finns ju ingen anledning till det heller. Men ingen av de här går ju heller att bygga om till just helautomatiskt vapen. Så att det här är ju lite för att visa skillnaden på de här två typerna. Och som du sa, vikten är ju väldigt olika på den här. Den här är mycket tyngre än den andra. Men annars funktionen, hur de fungerar, är snarlik. Det är samma sak, de är gasomladdade. Kulan går ut i loppet, gasen strömmar bak, trycker tillbaka slutstycket och en ny kula kommer in i loppet. Så att de är snarlika, men från två olika världar kan man säga. Ja, ni hade en butik utanför Karlstad och ni har lite olika, vi ser lite schyssta knivar här borta också. Ja, precis. Vi kan titta på dem också. Och det är ju allt ifrån, vad ska vi säga, jaktknivar till, du har ju mycket folk som samlar på knivar och då är det ju kanske mer den här storleken. Det här är svårt att ha med sig på jakt, det finns inte så mycket funktion då. Man kastar den efter någon kanske. Vi har många kunder som, ja, men dels samlar de på de här knivarna och sen så vill de ju använda dem då för jakt och för, om de är ute i skogen så har man ju också med sig knivar för att kunna hugga ved och liknande då. Så att det är en bred massa. Jag håller på med skulpturer av djur och min specialitet egentligen är ju älgen. Och just det här med att man gör stora grejer med motorsåg, för det förknippas ju ofta. Men jag går åt andra hållet, jag gör mindre grejer för det är ännu svårare att göra små grejer. Så att, men nu har jag också gjort Helge och det är en seriefigur. Och den får man inte göra hur som helst, men i och med att jag har byggt och jobbat ihop med Mårteberg, han finns ju inte i livet idag, men så har jag dispens att göra Helge. Och just den här Helge jag har gjort på den här mässan, det vet de om nere i Malmö där de har de som har köpt rättigheterna då på Helge. Hur kom det sig att du började med det här? Med motorsåg har jag hållit på sedan 1986 och jag hade ju en far som var skogshuggare. Och då var det lätt att komma in i det där, för att pappa hjälpte mig med skulpturer i början och jag målade och grejer och det var tomtar till jul och det var lite sådär. Men sen tyckte jag det var så intressant, just det här med snabbheten, farligheten, det är ett av världens farligaste arbetsverktyg. Men då tog jag över och gjorde allting med skulptering och målning och allting. Så det var kul. Och just nu då, förra veckan fick jag ett kulturstipendium på 10 000. Och just att jag åker runt och skulpterar har gjort i många år. Och det är inte bara på mässor så här, utan nästa vecka ska jag till, nästa lördag till Nora. Järnboås tror jag. Det är en hembygdsförening. Så jag hjälper många mindre lokala föreningar. Och det är kul, hjälpa alla. Vad får du för respons när folk ser vad du gör? Ja, men just här har det ju varit otroligt. De trodde väl att det inte går att göra sånt här med motorsåg. Och just att det håller ihop nu då, det är asp jag arbetar i just här. Och det är ju att aspen har långa fibrer, det är tändstiktsvirke. Och skulle det bräckas eller någonting så håller det ihop ändå. För att i och med de här långa fibrerna så, det är därför man har till tändstickor. Jag menar, får du en tändsticka att gå av så hänger det ihop lite ändå. Det är lite med det här också, och mjukt framförallt, mjukt. Och sen, den här gestaltar ju den vita älgen som vi har i Värmland. Och då har jag gjort den. Så den här kommer att komma till Nora nästa vecka. Glimt Värmland presenteras i samarbete med V8-shoppen i Karlstad.